Ja, det var ju Robert Williams där med låten Radio, eller Radio på ren småländska. Listan här har faktiskt förändrats, Kai. Jaså? Mikrofonen har gått upp till första plats och nallen på andra plats. Men tyvärr, du ligger på femte fortfarande. Jag är kvar där. Ja, men vi får väl hoppas att du kan jobba dig uppåt under programmets gång. Okej. Du Kai, jag tänkte på en sak. Jag är ju en lite ny programledare, så jag skulle behöva lite experthjälp av dig. Ifall du skulle kunna kanske presentera nästa video i god tracks-anda. Vad säger du om det? Jag försöker. Okej, då kör vi. Då tar vi. Och det är Queen vi ska titta på med en låt där man kanske först kan tro att låttexten kritiserar radion och hur det låter där. Men i själva verket så lär bandets trummis Roger Taylor, som skrev låten då, har gjort den som en slags protest mot MTV och deras programutbud. Och i videon då så har man lånat bilder från den klassiska stumfilmen Metropolis. Det här är Radio Gaga med Queen. Nu har vi kommit mitt i tävlingen och vi har två videos kvar. Och här på listan, Kai, här har du kommit upp på fjärde plats och slagit ner hårsprayen. Härligt, jag tackar. Du kom på fjärde plats på grund av att det var en otroligt snygg presentation av Queen-videon. Tack ska du ha. Ja, den var, jag blev väldigt imponerad. Tack. Jag tänkte på en sak. Jo, när presenterar du trackslistan för första gången? Ja, den började den 8 september 1984. 8 september 1984. Det är ett tag sedan. Ja, det är det. Jag tänkte vi skulle titta på, jag har ett litet klipp här hur det kunde se ut den första tiden på tracks. Okej. Okay. Så vi ska titta på det nu. Ja, välkomna till Studio 1 i Radiohuset i Norrköping. Vad säger ni om det? Tears for Fears tror att det finns en liten Reagan eller Gorbachev i oss alla. Alla vill styra världen. Everybody wants to rule the world, sjunger de på den här nya 45-an som alltså följer upp hitlåten Shout. Aj, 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 Kai. Frissan där. Va? Ja, vet du vad frissan gjorde? Nej. Att hårsprayen slog ner dig så du hamnade Nej. På femte igen. Är det sant? Ja, är det är tråkigt. Jag får fler chanser väl? Ja, ja, det kommer bli mer chanser under programmet. Skönt. Så jag tycker inte du ska ge upp utan du ska kämpa vidare nu. Absolut. Jag vill se kämpa anda. Mm. Det är ändå den finaste listan efter Tracks då. Absolut. Vad tycker du har hänt med musiken nu under de här 20 åren på Tracks? Ja, jag tror jag kan summera det ganska snabbt faktiskt. Det låter så här. Eurodisco, grunge, kvinnliga singer-songwriters och massor av svensk pop i den ordningen. I den ordningen alltså? Ja. Och nu är det mycket svensk pop då? Ja, förra året var det nästan 60% av listan som var svensk. Oj, betyder det att det, tror du att det kommer fortsätta som en svensk pop? Jag tycker att det ser ut så just nu faktiskt. Det kommer ju fortfarande väldigt mycket nya svenska artister och så visst är det. Jag får hoppas att det fortfarande är så när vi släpper våra nya skiva sen. Ja. Du, vi måste gå vidare i tävlingen. Mm. Vi har ju två videos kvar och nästa video kanske kan kopplas till Kai Kindvall, jag vet inte det. Men det är i alla fall Dub Sweden med Walk Me Home. Mm, den heta listan här, det har hänt lite på toppen, han har bytt lite platser. Kai, fortfarande på femte? Nej. Ja, det är tråkigt. Usch, vad svårt det är. Ja, men vi kämpar vidare. Ja, det gör vi. Ja. Vi har sett på tre videos, vi har sett Robert Williams med Radio, vi har sett Queen med Radio Gaga. Sen har vi sett Dub Sweden med Walk Me Home och undra om någon av dem ska bort. Vi får se. Kai, har du någon liten ledtråd som vi kan ge tittarna så att de kan förstå vilken video som ska bort? Eller inte förstå, men gissa i alla fall. Ja, alltså det här röda tråden då, alltså det låter kan man säga. Och det kommer att låta och till och med jag låter där. Mm-hmm, intressant. Då tycker jag vi sätter igång och tittar på nästa video. Och det är Haiduchi. Och då öppnas telefonslutarna. Då ska ni ringa in och tävla. Visst.